Den norska äventyraren och tidigare handbollsspelaren Frank Løke har rest till Nepal för att bestiga Mount Everest. Han har redan klarat av uppgiften en gång, men ska nu försöka att bli första norrman att bestiga berget helt utan syretillförsel. Men innan han reste iväg med sitt team hölls en avskedsfest tillsammans med familj och vänner, där man gjorde en speciell aktivitet. Familjemedlemmar fick nämligen sätta på post-it-lappar på saker de skulle ärva om Frank skulle dö och inte komma tillbaka under expeditionen. Att bestiga jordens högsta berg innebär också stora risker. Mount Everest bestegs för första gången 1953 och sedan dess har över 300 personer mist sina liv på berget. Dock verkade de flesta ta lätt och mest roas av utmaningen. Nu återstår det bara att se om Frank Løke klarar sin stora utmaning.